Jag hittade ett sånt trevligt recept på lunkkorv här. Det skulle vi kunna bjuda på söndag när John tar sin konfirmation. Ja, så ska han konfirmera sig. Ja, men Hjalmar, det vet du väl. Ja, jag tittar i församlingsbladet. Det ligger där på bordet som prästen Magne vill ha skrivit så fint. Ja. Ja, jag ska ju träffa Kalle, ja. Vi ska ju diskutera lite kring den nya bensintanken för suracken. Bläck Kalle igen. På söndag. Ja. Det går inte an längre, Hjalmar. Jag är ledsen, men jag kan inte tiga längre. Vadå? Varenda krona och öre du tjänar går bara till nya experiment hela tiden. Ja, men hur tror du att jag ska kunna uppfinna något om jag inte får experimentera lite grann? Ja, men det handlar inte bara om det, såklart. Jag har redan varit i kontakt med prästen och bett om hans medling. Så är det. Skilsmässa? Är det där du talar om, Leotina? Efter 15 år tillsammans. Jag åker på måndag. Jag hämtar barn efter skolan och sen så åker jag till min syster i Västerås. Nu kommer gästerna, så nu talar vi inte mer om det här.